Välkommen till Hotspot. Idag kommer vi fortsätta på serien om postmodernismen. Varje epok har ett visst sorts tänkande, en filosofi som präglar den tiden. Den här filosofin är inte bara någonting som strikt kommer hålla sig bland akademiker, utan den kommer också påverka hur kulturen formas, hur politiker fattas beslut och hur även mannen på gatan till slut tänker och säger, eller som en postmodern människa säger, som hen på gatan säger. Vi tänker i de här programmen försöka bena ut vad postmodernismen är för någonting och också från ett kristet perspektiv se hur Bibeln ser på de här sakerna. Idag har jag med mig Stefan Gustafsson från Apologia som är författare och föreläsare till att hjälpa oss att förstå våran tid. Välkommen Stefan. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Väldigt roligt att vara här. Var roligt att få borra lite djupare i den här sortens frågor. Ja, vi är väldigt tacksamma att du är här. Vi vet att du är väldigt kunnig. Men frågorna har jobbat med dem i många år. Och förra gången vi hade program, då hade vi Torbjörn Aronsson här som definierade postmodernismen. Och postmodernismen är ju så komplex kan man säga. Det är så många olika filosofer och strömningar. Men hur skulle du definiera postmodernismen i ett övergripande begrepp som är mer lättförståeligt för vanliga människor? Ja, det handlar om synen på sanning. Att postmodernismen undergräver tilltron till objektiva eller fasta eller förblivande sanningar. En fransk filosof som är väldigt grundläggande för framväxten av det postmoderna tänkandet, Lyotard, han har skrivit en bok som faktiskt finns på svenska som heter Det postmoderna tillståndet, en rapport om kunskap. Och han definierar postmodernism där som en misstänksamhet mot metanarrativ, metaberättelser. Och vad är metaberättelse? Vad är detta? Ja. Alltså, så det är en misstänksamhet mot någonting. Man är skeptisk mot någonting. Ja. Nämligen metaberättelser. Och meta, det betyder över. Och en metaberättelse, det är när man försöker lägga en berättelse som blir övergripande för oss allihopa. Så det är inte bara jag som säger så här känner jag, eller så här tycker jag, eller så det här har jag upplevt. Utan en metaberättelse blir en berättelse om så här är det. Liksom för dig och för mig och för alla andra. Det var så här innan vi föddes. Det kommer att vara så här efter det att vi är döda. En förklaring på verkligheten som... Det blir då som en objektiv sanning. Ja. Och då är postmodernism en misstänksamhet mot varje sånt försök att förhålla sig till en sån här övergripande, objektiv berättelse, som den kristna tron. Just det. Och ideologier också då? Och andra ideologier som vill säga, så här är det för alltid, för alla människor. Så här är det objektivt. Just det. Så det är liksom postmodernismen är en rörelse från det objektiva till det subjektiva. Mm. Från det allmänna, det som gäller alla, till det individuella. Och vad får det här för konsekvenser då på vårt samhälle? Ja, det får ju enorma konsekvenser om man skulle ta det på fullt allvar. Mm. Alltså om man skulle dra den här linjen till sin logiska konsekvens. Mm. Att vi inte har någonting gemensamt. Att det inte finns någonting att förhålla sig till förutom sin egen inre känsla eller sin egen inre erfarenhet. Man kan liksom inte stämma av den mot någonting. Så det gör ju att på sikt så faller ju samhället isär. Just det. Om man skulle tillämpa det på samhällsplanet. Mm. Det innebär ju att den traditionella förhållningssättet till
olika religioner faller samman. För där har man ju tänkt så här, antingen finns Gud eller finns han inte. Just det. Om Gud finns så har Gud, är Gud antingen tyst så vi inte vet någonting om honom, eller har han uppenbarat sig. Om han har uppenbarat sig så har han gjort det i Bibeln eller i Koranen. Mm. Eller, alltså man har hela tiden tänkt så här, här är olika alternativ. Om det ena är sant så blir de andra falska. Mm. Om man har kunnat tänka så här, sant och falskt. Mm. Och man omvänder sig från när man inser, wow, det jag har trott på, det, det stämmer inte. Mm. Och så vänder man sig till det som är sant. Men då faller ju allt det här om det inte finns någon sanning. Just det. Då har ju människor ingenting att förhålla sig till. Nej, mer än sin egen känsla. Just det. Och då förvandlas ju, om vi tar religionssamtalet som ju är en aspekt, då förvandlas det ju till att vi kan sätta oss vid vår lägereld. Mm. Så kan jag berätta min story. Mm. Så lyssnar du. Och sen berättar du din story så lyssnar jag. Och de kan vara fullständigt motsatta. De kan krocka liksom, intellektuellt sett utesluta varandra. Ja. Men det ska man då inte bry sig om. Utan jag ska bejaka att det där är din berättelse. Mm. Och kan inte säga, jag är tveksam, jag tror det var fel. Allting blir då subjektivt. Ja. Och det får ju sen konsekvens om man tar samhällsfrågor. Ja. Att man hittar inte moraliska perspektiv. Att detta är det riktiga, detta är det sanna, det rätta, det goda. Mm. Och som du säger, då kan man inte samtala med varandra. För man kan inte säga, men det där du säger det är falskt. Utan det är din sanning och det här är min sanning. Och då blir det väldigt svårt för demokratin att fungera också. Ja, det kan man säga. Demokrati är en metaberättelse som vi alla måste förhålla oss till om vi ska ha en fungerande demokrati. Ja, och där man ju har haft då, olika övergripande perspektiv. Så här tänker vi om samhället, rösta på oss. Mm. Därför att vi tänker så här, vi vill det här, vi menar att detta är goda och rättfärdiga principer som vi ska bygga vårt samhälle på. Mm. Och då bryts ju liksom den debatten, den bryts också sönder. Ja. Väldigt intressant, Stefan. Finns det någonting då i postmodernismen som då ändå finns sanningar i, som kan resonera med människor, eller? Ja, det är faktiskt en väldigt viktig fråga. Du kommer märka att jag är ganska kritisk mot postmodernismen. Ja. Och jag tycker man ska vara det. Mm. Men det är alltid viktigt när man är kritisk mot någonting att man också försöker lyssna in, vad är det de försöker säga, vad är det de vill komma åt? Finns det någonting här som det ligger någonting i? Mm. Och om man tittar på postmodernismen så vill de framhäva det subjektiva. Och det är klart att de har en poäng att vi människor, vi är subjektiva. Våra olika påståenden, de gör vi utifrån vilka vi är och vilka erfarenheter vi har haft. Och det är inte så enkelt att vi bara liksom har en omedelbar tillgång till det strikt objektiva. Om man är kristen så har man ju ofta noterat att sekulära personer, de kan säga någonting som de menar bara är ett faktiskt påstående. Men vi uppfattar ju att med det påståendet följer egentligen en hel världsbild, en hel utgångspunkt av att Gud inte finns. Mm. Och själva har vi en annan utgångspunkt. Just det. Så det är ju viktigt att se att det subjektiva är en del av diskussionen om kunskap och sanning. Men det som är problemet är ju om man gör subjektiviteten total. Och att man inte kan utmana varandras subjektivitet genom att referera till en objektiv verklighet. Just det. Och där man inte längre är öppen för att, okej, jag har hittills subjektivt uppfattat det så här att Gud inte finns. Mm. Men tänk om Gud finns. Mm. Då börjar jag ju ändra mig. Mm. Och bejaka Gud. Just det. Det finns en annan aspekt i postmodernismen som är en viktig poäng. De utgår mycket från en maktanalys. Just det. Alltså se var makten ligger i samhället. Och hur det ofta är så att det med ett uttalande kan följa egentligen ett maktanspråk, att någon vill styra mig. Mm. Ja, det måste man också säga, här har de ju en poäng. Så fungerar ju mycket, om man tar i samhället, att människor säger saker men de har en dold agenda. Just det. Och det är också viktigt att kunna bli medveten om. Så postmodernismen har sina poänger, även om sen själva liksom slutsatsen blir helt fel. Av det jag hör säga här nu så är det ju att vi hittar ju ingenting gemensamt längre som inte är något objektivt. Och så blir det då ersätts det med maktanalys. Så det här skapar ju då ett väldigt konfliktfyllt samhälle istället för att känna att vi är en gemenskap, vi är olika men vi har någonting gemensamt.
Men nu blir det att de här olikheterna idag ska istället se vem förtrycker mig, vem har förtryckt mig. Och det skapar en väldigt stark spänning i ett samhälle. Ja, här är det viktigt att förstå postmodernismen. Vi är många som ska man säga, förvånas över varför har det blivit så polariserat. Mm. Varför är det så många människor som istället för att ta en saklig diskussion uppfattar sig som kränkta? Mm. Och så höjer man liksom volymen på diskussionen istället mm. för att samtala ordentligt. Och det som ligger bakom de här processerna, det är konsekvensen av det postmoderna, när man har gett upp tanken på en objektiv sanning som vi tillsammans kan försöka liksom söka och arbeta oss fram emot, eller åtminstone närma oss. Ja. När man har gett upp det, och det är liksom min subjektivitet som är kung. Ja. Då har du dödat samtalet, eller hur? Ja, det blir ju så. Och då blir jag kränkt om någon ifrågasätter just det. Det som jag säger, eller tycker, eller tänker. Och då och så får vi den här väldigt destruktiva polariseringen, där vi inte når fram till varandra längre. Och den känner vi alla igen i samhället idag, och det blir ju bara mer och mer polariserat, tycker jag faktiskt. Ja, det är en sorglig utveckling. Det är en sorglig utveckling. Det är självklart så här att det är många frågor där vi människor, vi gör olika värderingar, vi kommer inte till exakt samma slutsats. Mm. Och det är ett faktum i tillvaron. Men det är en sån tragedi när vi inte längre kan hantera det här, den situationen, och fortsätta att relatera till varandra, samtala med varandra och faktiskt i vissa frågor då också närma oss varandra. Ja. Jag tror att många idag i samhället funderar på varför är det så polariserat. Man använder ordet väldigt ofta, men boven i dramat då, måste man ju säga, det måste ju vara de här tankarna då som har kommit utifrån subjektiviteten och maktanalysen. Ja, jag tror de ligger i stor del i botten på det hela. Sen tillkommer det ju andra faktorer som sociala medier, där var och en får en kraftfull megafon. Det förstärker det här. Det förstärker det. Tidigare har det ju funnits lite mer filter. Ja. Att alla har inte riktigt haft samma tillgång till de offentliga plattformarna. Och det har filtrerat bort en del överdrifter och så. Det finns ju många fördelar med den nya digitala världen. Så. Men det är ju en svaghet här att allt är helt ofiltrerat. Ja. Och det är också att möter man en människa, då kanske man inte vill vara så radikal. Man försöker hitta en gemensam nämnare. Medan på nätet så sitter man nästan och penfäktas inför publik. Och då måste man vinna den här diskussionen. Det finns prestige i det. Och då blir man också hårdare och hårdare i sina uttalanden. Det är lätt att platta till en person vid tangentbordet. Ja. Hade man stått öga mot öga med personen, hade man aldrig använt de orden eller sagt på det sättet. Precis. För då hade man känt att jag behöver faktiskt respektera den här personen. Ja, det är bra. Jag tänkte att vi ska backa bandet lite grann. Yes. Och sådana här tankar uppstår ju inte ur intet. Utan det finns ju en historia bakom där man tidigare på något sätt har tänkt en tanke som sedan evolverar till det vi tänker idag. Hur långt skulle du vilja gå tillbaka för att se ursprunget till postmodernismen? Kan vi dra lite historiska linjer? Ja. Man kan säga, jag citerade Lyotard, och då är vi på 70-talet. Just det. Och på 1970-talet så framförallt franska filosofer, då får det genomslag i den akademiska världen med deras tänkande. Men det i deras tänkande i sin tur skulle jag dra tillbaka till upplysningen. Och då är det alltså slutet på 1700-talet. Det stora kulturskiftet i vår kultur när man överger kristendomen. Mm. Överger tanken på att Gud är den yttersta auktoriteten. Mm. Och man sätter människan i centrum. Och vilka filosofer är det som gör det? Och vad är det för tankar som uttrycks då för att bryta Guds tron och Gud i centrum? Det finns ju upplysningen, det är ju en process som pågår under en längre tid. Mm. Och där det kanske är mest radikalt faktiskt är Frankrike igen, de franska upplysningstänkarna. Mm. Men det är både i Tyskland och England också där Voltaire och Diderot i Frankrike är två välkända namn. Men det är en hel tendens med många andra, en hel trend med många andra filosofer där man inte längre vill ha Gud som utgångspunkt utan människan och människans förnuft.
Och man uppfattar ju det som en enorm befrielse. Så det är ett befrielseprojekt. Nu ska vi inte längre vara bundna av kyrkan. Så det finns ju väldigt mycket kyrkokritik och en hel del berättigad kritik av kyrkan som maktinstitution. Mm. Men också, vi ska inte vara bundna av dogmer, av läror, av traditioner. Utan nu ska människan med hjälp av sitt förnuft söka sanningen. Och då blir det en individualism som ju har många positiva sidor. Mm. Det finns mycket att bejaka där. Mm. Men på sikt så har du här har du liksom ett frö. Om människan ska vara alltings mått, och människan här betyder den individuella människan, just det, då är det mitt jag och min upplevelse som kommer att vara den yttersta auktoriteten. Mm. Och det är det där tänkandet som från upplysningen, människan som alltings mått, som slår igenom. Ja. Och det här med att människan är alltings mått, den subjektivitismen, den uttrycker vi sig Nietzsche också då när han säger att Gud är död. Jag behöver inte förhålla mig till Gud, jag behöver inte förhålla mig till rätt och fel eller moral. Ja, verkligen. Mm. Så att det som händer här, det är ju att, och det är viktigt att förstå att idéer vandrar ofta väldigt långsamt genom historien. Just det. För att ta ett exempel. De kristna idéerna, det tog väldigt lång tid innan de fick lite mer konsekventa genomslag i Europa. Man kan tänka på människosynen, varje människa som Guds avbild. Just det. Och de fulla liksom implikationerna av det, det tar århundraden för en kultur att liksom vrida om sig. Mm. Vid upplysningen så är det då vissa nya idéer som en elit tar tag i. Människan ska vara alltings mått. Längs vägen kommer det sen inflytelserika personer som Nietzsche, väldigt skarp och konsekvent tänkare, som liksom förstår idén, förstår implikationerna, och han blir ju liksom total relativist. Och han ses ofta som en av de tydligaste föregångarna till postmodernismen. Just det. Men kulturen som helhet liksom ser inte implikationerna. Nej. För det lever kvar, vad ska man säga, minnet av kristen tro, mycket institutioner, traditioner och saker finns fortfarande. Så och det breda folklagret lever fortfarande kvar i ett väldigt kristet samhälle. Ja, där blev det stora väckelser och så under 1800-talet, början av 1900-talet. Precis. Men de här bakomliggande idéerna, de ligger där och gror och växer. Mm. Och så nu skördar vi det. Mm. Så det är viktigt att kunna dra vissa långa linjer så här och se hur en idé kan slå rot och så blomma ut långt senare i en kultur. Just det. Och det är ju också att det här slår ju rot, som du säger, eliten då. Men och de har ju kommunikationsmedlen då. De skriver böckerna, de är på universiteten. Det populariseras sen och sen slut så är det breda folklaget börjar ta till sig de här idéerna då, som du säger, långt senare. Ja, så är det, och man kan följa en intressant process där. Procentandelen av befolkningen som läste på universitet var ju fram till andra världskriget mycket liten. Det handlar ju om 5% och så, som gick vidare till universitetsstudier. Mm. Men nu, idag, så är det över 50% av den unga generationen som läser vidare på högskola och universitet. Och det betyder ju att idéerna i universitetsvärlden får ett helt annat genomslag än tidigare, när majoriteten läste 6 år i folkskola. Ja. En folkskola som dessutom hade kristendomen närvarande i klassrummet varenda dag. Man läste kristendom och man gick till kyrkan. Och man gick till kyrkan och man hade morgonbön i skolan och sådär. Mm. Så här är ju liksom ett enormt kulturskifte som förklarar, delvis, det är inte enda förklaringen, men som förklarar hur de här idéerna som odlades i eliten men som hittills inte fått det här stora folkliga genomslaget nu tar över kulturen. Just det. Du och jag pratade tidigare, Stefan, just att de här tankarna egentligen går ju ännu längre tillbaka. Vi har Pythagoras som säger att människan är alltings mått. Och ända bak till första Mosebok, är det jaget eller Gud som är i centrum? Ja, just det. Så det är intressant att kunna... Det är en tidlös fråga egentligen. Ja, det är det. Ja. Och det är intressant att kunna dra de här linjerna. Så vanligtvis säger man då, men det är 70-talet med franska filosofer. Men det är Nietzsche, slutet av 1800-talet. Det är ju egentligen upplysningsidéerna som han. Och i grunden så går det tillbaka då till
till grekisk filosofi som formulerar det här med Protagoras. Och det är han som har det här uttrycket, människan är alltings mått. Alltså, människan är måttstocken, normen. Du ska mäta allting utifrån den individuella människan, ditt tänkande. Ah. I kontrast då till kristen tro som säger, nej men allting ska ju mätas utifrån vem Gud är. Just det. Det är ju han som är måttstocken, det är han som är normen, det är han som är auktoriteten. För det är han som har skapat oss. Mm. Och som har en tanke och en mening med den här världen. Så allt ska mätas utifrån Gud. Mm. Och vem han är känner vi till genom hans uppenbarelse. Så då kommer ju Bibeln in som en väldigt viktig liksom, vårt medel för att få den här kunskapen. Hur mäter vi någonting utifrån Gud, så att säga? Vad är hans vilja? Och det är ju så glasklart i Bibelns början, den här valet då. Om det är Gud eller människan. För det är ju själva syndafallsberättelsen i första Mosebok 3. Alltså, vad skulle de första människorna förhålla sig till? Just det Gud hade sagt. Eller skulle de välja en annan kunskapskälla? Just det. Och jag tänker också det här löftet när du sätter dig själv i centrum. Ja, då ska du bli klok. Det kommer löften med det som sen blir svikna. Och alla de här filosofierna, alla de här ideologierna som lovar då en utopi. Där människan i centrum slutar oftast i blodbad, kollapser av samhället, svält som kommunismen eller nazismen. Ja, de har aldrig levererat. Nej. Det är det som är på sikt så skördar man destruktion. Just det. Och det är så intressant. I första Mosebok 3 då har du Gud som skapar världen och som talar om för människan vad som är hans tanke. Och de är kallade att älska honom och ta emot hans kärlek och leva i kärlek till varandra. Och sen så kommer ju då utmaningen. Nej, ni ska inte lyssna till Gud. Nej. Ni ska bli som Gud. Just det. Ni ska ta Guds plats. Människan kommer i centrum. Ja. Och eftersom Gud är alltings måttstock, om man då ska ta hans plats, så blir det ju att människan blir alltings måttstock. Just det. Så det är den riktigt långa linjen. Just det. Men i vår kultur så kan man dra det tillbaka. Om vi tar den västerländska kulturen nu så är det upplysningen som blir den där liksom stora brytpunkten. Just det. Men jag tänker också när människan är i centrum så lovar man ju mycket då. Alltså den här positiva humanismen. Men det slutar oftast också i en ångest. Att vi klarar inte av, vi har klimatångesten idag. Att man räcker inte till. Är inte också en kamp som har varit mellan den optimistiska och den pessimistiska synen kring de här filosoferna? Jo, det kan man säga. Det har gått upp och ner i vår kultur efter upplysningen. Där man till att börja med då är väldigt positiv. Alltså, nu äntligen ska vi befria oss från kyrkans förtryck och dogmernas förtryck. Och nu slår vi oss fria. Nu skapar vi det goda. Det fina samhället och ofta ligger här ju en tankegång om att människan själv har resurserna och är god. Och så är man väldigt optimistisk. Just det. Och vi kan ju se början på förra seklet, 1900-talets början, då hade man den här enorma framstegsoptimismen. Vetenskapen har liksom... Modernismen och så. Och sen kraschar allting i de två världskrigen och människan visar sitt Janus-ansikte, alltså detta att vi är tveeggade. Visst kan människan göra gott, men vi har också en inneboende destruktivitet. Och när den släpps lös så finns det nästan ingen gräns på det onda. Ja, och det är väl postmodernismen en reaktion på också, den här positiva modernistiska synen? Ja, det finns ju med som en kritik att de här stora systemen som marxismen till exempel levererade inte. Kapitalistiska kommersiella västerlandet har inte levererat mänsklig lycka. Det kan finnas med som en aspekt där. Och vi kan ju se nu, det var ju ganska optimistiskt här efter murens fall. Just det. Och 90-talet och början av 2000-talet fanns det igen en sån här optimism. Liksom. Vad heter han, författaren? Fukuyama, vad heter han? Ja, just det. Sista människan. The end of history. Just det. Nu har vi löst allting. Ja. Och Carl Bildt kunde tala om internet och koppartråd som om det var frälsningen. Ja. För, om jag ska ironisera och liberalismen lite. Har segrat nu. Det är den sista ideologin nu som står som segrare. Och vad hände sen? Och
och sen liksom kraschar alltihopa på många olika plan. Och nu går vi in i en ganska liksom dyster samhällsläge, stämning och så. Och här blir ju dilemmat då att om du sätter människan i centrum så kan man då vara optimistisk och tänka wow, nu så blir människan befriad. Mm. Problemet är då att man är en liten bräcklig varelse som ju behöver relationer. Mm. Och som om man inte får relationerna blir väldigt vilsen. Och det är vad vi ser är att inte minst den unga generationen upplever en otrolig vilsenhet. Vem är jag? Vad ska jag göra med mitt liv? Vad ska jag ta vägen? Här står jag som en liksom, liten isolerad varelse. Och det finns ingen vägledning någonstans. Så jag ska bara känna mig fram till vad saker och ting är. Och i verkligheten behöver man ju de naturliga relationerna av familj och släkt och vänner. Och ytterst sett behöver man ju den yttersta relationen till Gud som håller samman allting. Mm. Men då har man kapat relationen till Gud. Ja. Och sen har man kapat väldigt mycket av relationerna till andra genom att sätta subjektet i centrum. Och då får vi den här vilsenheten. Ja. Och man är väldigt ensam. Så man tänker så här, wow, jag är befriad. Ja. Så kommer väldigt snart insikten. Jag är totalt ensam. Just det, precis. För vad jag förstår är en stor del i de postmoderna tänkarna är just det här att normkritiken, att bryta normer, att kasta ifrån sig strukturer som begränsar människan. In i sin är människan god, in i sin är människan skulle egentligen vara fri om man bara kastar undan de här strukturerna, vilka strukturer än är då. Men det slutar med en otrolig förtvivlan hos enskilda människor, men väldigt våg av psykisk ohälsa i västvärlden i alla fall. Ja, just det. Till allas förvåning i ekonomiskt välmående kulturer precis. Så mår unga människor, inte minst unga kvinnor, mår väldigt dåligt. Mm. Och man har ingen förklaring, men det blir ju alltid det patetiska då att detta ska skolan lösa. Mm. Och man kan liksom inte ge en djupare analys kring vad det är som sker. Just det. Här har man ju då tänkt sig så här att från början här samhället och kyrkan och den kristna tron har liksom lagt begränsningar på människan, normer som trycker ner. Nu ska vi befria människan så jag får lov att vara mig själv. Och så tar man bort alla de här normerna och försöker dekonstruera dem. Just det. Så tänker man, nu ska mitt sanna jag kunna komma fram. Sen är det ju ganska svårt att hitta det där sanna jaget. Vad är det för någonting? Och det har ju gått vidare nu till att men det finns inget sant jag inom dig själv. Du har inget sant jag som kan träda fram. Utan du måste skapa dig själv. Det är inte så att du kan hitta ett sant jag. Utan du måste konstruera ditt eget jag. Och det där är en fruktansvärd börda att lägga på en person. Du ska konstruera vem du är. Kan du beskriva lite mer vad de menar med det, att du har konstruerat ett eget jag? Alltså om man tänker utifrån kristen tro så är ju budskapet så här till dig och mig och till varje människa. Du är någonting. Du är en människa. Och det betyder att du skapat till Guds avbild. Du har en identitet. Och ett värde. Och ett värde. Och det finns en mening och du ska börja uttrycka vem du är som en människa, i mitt fall som en man, som är skapad av Gud till hans avbild. Och om jag tar min fru som en kvinna då, uttrycker att hon är Guds avbild. Och så ska man börja leva ett liv som återspeglar det som Gud har tänkt. Det är liksom själva kallelsen. Och sen säger kristen då att vi har ett problem genom att vi har synd, vi är deformerade. Och därför behöver saker och ting, vi behöver hjälp och någonting behöver hända här. Men det postmoderna har kommit liksom dit hän att människan är ingenting. Utan människan måste definiera sig själv. För det finns ingen metaberättelse som säger att du är någonting. Just det. Och jag tror att det här ligger bakom mycket av den här förvirringen. Att man som en ung människa inte blir liksom given en viss ram. Detta är att vara människa. Och inom den ramen här kan du hitta din plats på den här planeten. Just det. Det här är väl inte här Sartre som talar om intet, att livet är ingenting, du ska fylla med ett vara, eller? Ja, just det. Ja. Just det. Så när vi drog sån här historisk linje, man kunde ju ha
mellanlandat hos existentialismen och Sartre. För den är ju också en pusselbit för att förstå vår nutid. Just det. Ja. Sartre har ju en känd fras som är så här. Existensen föregår essensen. Just det. Vad betyder det? Ja. Han förklarade själv så här, om du tänker dig en hantverkare som ska tillverka någonting, och han tar exemplet med en vad han kallar för en papperskniv, en sån här kniv som sprätter upp papper. Okej, någon ska producera en sån kniv. Då har man ju i sitt sinne en bild av vad är det jag ska konstruera, vad är det jag ska tillverka, och sen gör man det, så man har essensen av det man ska producera finns i ens tanke, och sen så förverkligar man det. Så tänker ju kristna då. Essensen av människan finns i Guds tanke. Han tänker, låt oss skapa människor till vår avbild. Ah. Och så blir vår existens sen verklig. Så då föregår essensen vilka vi är. Det finns i Guds tanke innan vi finns individuellt. Mm. Nu säger Sartre, bort med Gud. Han finns ju inte. Mm. Då innebär det att existensen finns innan det finns någon essens. Mm. Så människan är ingenting, utan hon måste göra sig till någonting. Mm. Hon måste ge sig själv sin egen essens. Mm. Och det här, det är ju liksom ett sofistikerat sätt för en filosof att uttrycka det. Men det är ju den sortens tankegångar som nu har landat rakt in i ungdomsgenerationen. Mm. Att du finns, men du är ingenting. Nej, nu måste du skapa dig själv. Mm. Och tänk bara på hela den enorma fokus på image. Precis. Människor på Instagram ska skapa sig själv. Alltså, det blir en total otrygghet i sig själv. Och en enorm prestationsångest att visa upp sig med pengar, utseende. Och det blir då en liten elit då, som man så att ska efterlikna. Just det. Ja. Och det skapar ju den här känslan av tomhet. Ja. Alltså du skapar en yta och så vet du ju själv om att även om andra människor beundrar den ytan och säger, oh, tänk om jag vore så vacker. Ja. Så vet du ju själv att det där var en yta, det är inte jag. Otroligt ångestskapande att ha den här otillräckligheten. Mm. Ja. Det har varit väldigt gripande att läsa om flera stora Instagramstjärnor som då har under lång tid varit beundrade, haft enormt många följare och visat sitt vackra, lyckliga, estetiska liv. Ja. Och sen plötsligt bara lägger de ner alltihopa och säger, jag har mått så fruktansvärt dåligt, jag klarar inte det här längre. Ja. Därför att det här är inte jag. Jag tänker vilka konsekvenser de här tankarna får för vanliga människor. Alltså man leder människor in i återvändsgränder av tomhet. Som vi talade just om, att den lovar mycket men kan inte leverera. Mm. Jag tänker på den generationen som mina morföräldrar som växte upp med mycket på somrarna. Så fanns det inga ambitioner på det sättet. Utan det bara, man trodde på Gud, man gjorde rätt för sig, man älskade sin familj. Och det fanns en tillfredsställelse i det. Mm. Men då duger man inte, utan man måste helt enkelt eftersträva det här fantastiska. Och hur de här filosofernas tankar landar i människors vardag med tankar som inte är bibliska och som då blir så att säga tomhet, ångest och förtvivlan. Mm. Medan de bibliska sanningarna ger människan, oavsett om jag lyckas eller inte, så finns det en Gud som älskar mig. Mm. Oavsett hur mycket lidande jag har med livet, så finns det en himmel en dag. Mm. Oavsett om människor ser vad jag gör rätt eller fel, så finns det en Gud som ser mig och därför gör jag rätt och fel. Och därför kan vi ha tillit mellan människor. Mm. Det känns nästan som att mycket av budskapen är som ett evangelium, ett falskt evangelium. Att det alltid finns en kamp mellan Guds budskap och olika budskap i världen som lovar mycket men slutar alltid i förtvivlan. Mm. Det finns ju en välsignelse i det som du beskrev här om de tidigare generationerna, att det fanns någonting som var givet som man gick in i, som skapar en trygghet. Så kan man säga att det fanns ju saker där som var destruktiva. Absolut. Alltså att man sa, det är givet att du tillhör arbetarklass, ta dig inte därifrån. Det är givet att du är kvinna och då ska du inte utbilda dig. Mm. Så det är klart att det fanns saker som höll tillbaka människor eller låste fast människor och som var fel saker så att säga när man sa det är detta som är givet. Mm. Men det finns något annat där som var väldigt positivt. Alltså att det finns sanningar som är givna. Du lever i en värld som Gud har skapat och därför är det meningsfullt, därför finns det hopp. Du är en människa och därför är du viktig. Mm. Gud älskar dig och det som du har gjort fel, genom Jesus finns det nåd för dig. Det fanns en mängd sådana här saker som låg givna och som människan kunde börja leva sitt liv utifrån.
och som vi skulle behöva återerövra. Och där är ju postmodernismen så destruktiv att den tar bort allt det givna. Och det är det här undergrävandet av sanning, objektiv sanning, universell sanning, av allt givet. Ja, jag tänker, det skapar ju kaos dessut. Det gör det. Nu ser vi inre kaos hos många människor. Vi ser ju begynnande då samhällskaos. Just det. Hur påverkar postmodernismen olika områden i livet som religion, sexualitet, etik, utbildning? Ska vi kunna gå igenom lite områden bara så vi ser hur saker förändras? Vi kan börja med religionen. Just det. Ja, postmodernismen kommer ju in då på område efter område. Mm. Tar sig lite olika uttryck för lite olika starkt genomslag. I religionens värld, eller i samtalet om religion snarare, så blir det ju väldigt tydligt att man får den här attityden som man uppfattar då som tolerant, att du får tro vad du vill, och det är bra. Vi ska ha religionsfrihet. Men man säger då att okej, det där är sant för dig, fast något annat kan vara sant för mig. Och så gör man religiös tro till något enbart subjektivt. Mm. Och det är klart att religiös tro har en subjektiv dimension, en väldigt personlig dimension. Att jag som är kristen i mitt inre ber till Gud och relaterar till Gud och söker Gud. Men den har ju också en objektiv dimension. Mm. Att om kristendomen är sann så finns Gud på riktigt, oavsett om jag tror på honom eller inte. Att Jesus har uppstått och är herre över hela världen och ska komma tillbaka levande. Och hela den liksom, diskussionen om var hittar vi sanningen? Den tenderar då att antingen tonas ner eller försvinna helt. Och vi får en mängd exempel på hur man försöker blanda samman religioner och tänka så här att religion är egentligen bara olika uttryck för människans religiösa behov. Och så har man klätt det behovet i lite olika kläderdräkter med lite olika språkbruk. Men i grunden så handlar all religion om samma sak. Just det. Och det här är ju då ett uttryck för hur postmodernismen har kommit in i kyrkan och det sker en upplösning egentligen av religionen. Mm. Och de som företräder, vi ser de olika företrädarna för alltså de är biskopar, ärkebiskopar och så vidare, är då egentligen inte, har inte en kristen syn, de har en postmodern syn. För att det är många människor som inte ens är med i kyrkan som undrar vad är det som händer med kyrkan? Och Svenska kyrkan kanske är den allra klaraste exemplet, men det här smyger sig också in i frikyrkorna, sakta men säkert. Men det här måste ju vara egentligen att man egentligen är mer postmoderna än vad man är klassiskt kristna. Ja, det skulle jag säga. Mm. Och vi ser de här, jag bor ju i Nacka och där har man ju en stadsdel byggt något man kallar för Guds hus. Ja. Där kristna och muslimer har gått samman och har en byggnad med gemensamt torg. Och så har man en moské på ena sidan och en kyrka på andra sidan. Och så kallas alltihopa för Guds hus. Just det. Och det blir ju då ett sätt att verkligen signalera det här att det här är egentligen samma sak. Sen har vi lite olika traditioner så vi går åt varsitt håll och firar vår gudstjänst. Det är inte sanningsanspråk utan det är bara traditioner. Ja, just det. Och det blir någon sorts sociologi. Vi är kristna här för vi har den traditionen här och de är muslimer för de har sin tradition där de växte upp. Just det. Men man kan se också i frikyrkan och i väckelsesammanhang så är ju jag skulle ju säga generellt sett så är ju missionsivern och överlåtelsen till världsmission, den har ju svalnat betydligt. Eftersom inte vi har ett sanningsanspråk så kan vi inte heller missionera. Nej. Och man tänker inte längre så här att om kristendomen är sann så betyder det att de andra religionerna är falska och att de håller människor i mörker. Och att det därför är verkligen en kärleksgärning att predika evangeliet och ge möjligheten att få lära känna Jesus Kristus. Därför att det innebär ett faktiskt erbjudande som man inte hittar någon annanstans. Nej. Och då faller ju hela missionsbefallningen när Jesus säger gå ut i alla världar och predika evangeliet och göra alla människor till lärjungar. Så det här kryper in i vår mentalitet, vår attityd på ganska många håll. Intressant. Sexualiteten är ju, vi kopplar ju samman den postmoderna epoken, tidsåldern 60-70-talet, med den sexuella frigörelsen. Den sexuella frigörelsen, har den också med postmodern filosofi att göra och filosofer? Ja, det skulle jag säga. Det är väldigt tydligt. Och
En av de ledande postmoderna filosoferna Foucault har ju också skrivit oerhört mycket radikala saker kring sexualitet. Mm. Så det blir ju då ett område där traditionellt så har det funnits liksom starka normer, en tydlig förståelse. Det, här är det rätta området där du kan uttrycka din sexualitet. Mm. Och om du uttrycker dig sexuellt här och här och här och här och här, så är det utanför det som är ett gott sätt att förverkliga sin sexualitet på. Så det har varit ett tydliga normer kring vad som är gott och vad som inte är gott. Sen har ju i en kultur där man har haft de normerna, sen har ju alla inte följt dem förstås. Men det är ju en annan sak. Man har ändå försökt upprätthålla att ja, men här är idealet. Och idealet är man, kvinna i en livslång relation. Mm. Där uttrycker man sexualiteten, där kommer sexualiteten till sitt liksom fulla uttryck, både i termer av fruktsamhet, att kunna ta emot barn och en ny generation, och i termer av överlåtelse, där liksom det som sexualiteten symboliserar, samhörighet. Just det. Att den förverkligas inte bara tillfälligt utan långsiktigt, liksom, konsekvent. Men postmodernismen här har ju då visat sig i normkritik. Just det. Eller du kan säga ett annat ord, då, sanningskritik. Alltså att man säger, det finns inga normer här, utan vi ska dekonstruera så får det där, de normerna falla samman. Och det innebär då att vi ska vidga hela området för vad som anses vara gott eller rätt eller okej att uttrycka sig sexuellt. Och det har ju då skett gradvis, att föräktenskapliga sexuella förbindelser, samboskap, samkönade relationer. Och så har vi dekonstruerat det mesta av en traditionell sexualetik. Några undantag. Vi har snarare stärkt fördömandet av sex med barn. Just det. Väldigt bra. Mm. Det är väl att en kultur inte går fel på i alla frågor. Nej, men de här första postmoderna drev ju faktiskt frågorna kring pedofili. Ja. En del av dem. De var mer... De gjorde upprop för det i Frankrike och vi hade en diskussion i Sverige på 70-talet om att legalisera pedofili. Så är det. Så egentligen i postmodernismen så ligger det i en total dekonstruktion. Ja. Då krockar det så fundamentalt med verkligheten. Så där har ju till och med vår kultur backat då. Ja. Så när det gäller pedofili och när det gäller sexköp så är det ju faktiskt två områden där vi, om vi tar vår kultur, försöker upprätthålla ganska strikta normer. Men var... resten så har man fallit. Men där var väl också kyrkan på 70-talet, inte minst Maranata och pingstkyrkorna, gjorde ju olika former av demonstrationer och underskrifter och så vidare kring när vi hade ju väldigt mycket sexklubbar i Sverige på 70-talet. Och då... Så det egentligen var det kyrkan som satte in bromsen. Just det. Mm. Och det kan man inte säga om kyrkan längre. Så här har ju krypit in en acceptans av ett mer postmodernt synsätt i många kristna sammanhang. Just det. Men det är faktiskt viktigt att se att de här ursprungliga postmoderna filosoferna, de var verkligen konsekventa här. Ja, just det. Och vi befinner oss då i en väldigt inkonsekvent situation därför att vi säger om en massa frågor här, det finns inga normer. Och sen plötsligt, faktiskt ganska godtyckligt, whoops, här är en norm som alla måste... Ja. Omfattas. Vi har ingen konsekvens längre. Precis. Det är både en nymoralism som är otroligt ortodox och stenhård och samtidigt en normupplösning. Så att det är en väldigt märklig blandning vi lever i. Och det där är ju kännetecknande för postmodernismen. Mm. Att den i längden blir motsägelsefull. Den går inte att tillämpa. Just det. Så jag brukar ofta citera Foucault som vi pratade om här, som när han pratar om postmodernism och så kan han säga avvisa all teori och alla förpliktigande berättelser. Okej? Okay? Men han verkar inte inse att det han själv just formulerade blir ju som en övergripande berättelse. Precis. Så där är en inbyggd motsägelse här när man ska försöka förneka sanning eller normer. Det blir alltid som en ny sanning och en ny norm. Ja. Och det visar att det är någonting fundamentalt fel med hela inställningen. Mm. Hur påverkar postmodernismen utbildning? För att utbildningen från idag förskola upp till universitetet och allt däremellan formar ju en generation, hur de tänker och hur de resonerar och vilka beslut de tar.
vilket sätt har postmodernismen påverkat, kanske om tar som exempel, den svenska skolan och utbildningen? Det är faktiskt en fråga som har varit uppe nyligen ganska mycket till diskussion. Mm. Alltså att man i svenskt utbildningsväsende under lång tid har drivit tankegången om elevernas eget kunskapssökande. Mm. Som ju just är att sätta fokus på den individuella eleven, på det subjektiva. Istället för att skolans uppdrag är att undervisa, lära ut kunskap. Faktiskt ge verktyg för att hantera en given värld. Så har man istället då sagt att det är eleverna som ska skapa sin egen kunskap. Vilket ju blir ett uttryck för ett väldigt postmodernt synsätt. Och det kommer ju ständiga larmrapporter från universiteten om hur därför kunskapen, förmågan att resonera logiskt, som ju inte är subjektivt, att jag, alltså logiken är inte subjektiv, jag känner att det är så här. Jag känner ju inte att 2 + 2 = 4, utan det är på ett visst sätt. Faktum är att idag så ifrågasätter postmodernen där faktiskt 2 + 2 = 4 också. Det är en diskussion som pågår just nu. Det finns ingen gräns på... Nej, för de menar att 2,4 + 2,4 är 4,8, alltså 2 + 2 är avrundat 5. Då. Men det är ganska intressant att till och med sådana tydliga sanningar vi alla varit överens om, till och med det bör man ifrågasätta idag. Mm. Och man har ju visat, folk har ju testat i vetenskapliga tidskrifter, sådana som är peer-reviewed, alltså att inga artiklar publiceras förrän andra forskare inom området har bedömt kvaliteten. Och då har ju folk skickat in medvetet rena nonsensartiklar. Just det. Som har gått igenom och har publicerats, och sen har man i efterhand avslöjat det här då. Ja. Det visar att någonting är ju problematiskt här i utbildningsväsendet när man har satt subjektiviteten i centrum för kunskapssökande istället för, som den traditionella synen är, att här är en given verklighet. Ja. Här finns, och ytterst sett var det ju kristna då, som startade universiteten och som tänkte, Gud har skapat den här världen. Han har kallat oss att lägga den under oss och råda över den. Första Mosebok kapitel 1. Och ett sätt att göra det är att lära oss att förstå den värld Gud har skapat. Och det var en viktig drivkraft för det vetenskapliga arbetet. Att förstå den värld som redan finns och som är på ett visst sätt. Och därför har ju universiteten haft den här liksom objektiva inriktningen. Just det. Att försöka kartlägga sanningen. Och därför är postmodernismen, det är precis motsatsen till det som är universitetets uppgift. Och ändå har inte minst då inom humaniora postmodernismen fått ett jättestort genomslag. Det här måste ju förstöra universitetens trovärdighet. Jag lyssnade förrgår på P1 i radio där de hade en diskussion om hur mycket meningslös forskning som produceras i Sverige. Alltså som ett belägg på att universiteten har gått in på fel spår, så att säga. Jag hörde om en forskning där man forskar om det feminina perspektiv på glaciärer. Alltså det blir ju patetiskt. Men, just det. Men de har ju de här rätta buzzworden då. Säkert när man har sökt sitt anslag och då går det igenom. Men har man inte det så får man inte igenom. Så då blir universiteten inte längre en plats av sanningssökande. Vi har ju Ivar Arpi och Anna-Karin Wyndham som har sina boken om genusdoktrinen. Just att det inte blir ett sanningssökande, utan det blir väldigt mycket ett ideologiskt raster som läggs på universiteten. Och det har ju nyligen kommit, den boken är ju jätteintressant och verkligen läsvärd av Ivar Arpi. Och det har kommit en annan bok som heter När postmodernismen kom till Sverige. Just det, med Johan Lundberg. Som också är en väldigt läsvärd och intressant bok där han går igenom och relaterar ganska mycket till Svenska Akademien. Ja. Och dess olika företrädare. Så har du läst boken själv, eller? Jag har inte läst hela boken. Jag har läst delar och jag har läst en del recensioner av den. Tänk att vi ska få ett boktips idag, kanske. Men vi får vänta med det tills jag har läst färdigt den, kanske. Jag tycker jag kan rekommendera den utan att ha läst hela boken. Bara utifrån vad jag vet om författaren och de recensioner jag har läst. Det här visar också återigen det motsägelsefulla i postmodernismen, därför att om du tar naturvetenskapen så det händer att där finns postmoderna inslag.
Men generellt sett så är naturvetenskapen inte präglad av postmodernismen på samma sätt. Därför att du kan inte bygga postmoderna kärnkraftverk. Nej. Bara utifrån din subjektiva känsla. Du kan just inte det. Bygga 5G-nät subjektivt. Nej. Utan vad du känner för vore bra. Utan där tvingas ju verkligheten på oss. Mm. Alltså ska vi verkligen ha fungerande teknik så är den objektiv. Och det är samma sorts teknik i Sverige och i Indien och i Australien. Och liksom, det är universellt. Mm. Så, och jag märker ju det när jag har presentationer av kristen tro på KTH här i Stockholm till exempel. Mm. Jämfört med Frescati, samhällsvetenskapliga institutionerna. På KTH är studenterna i mindre grad postmoderna. Ah. Därför att studierna tvingar dem ju till att börja tänka, okej, det finns en verklighet. Mm. Medan på KTH, på Frescati, inom samhällsvetenskap och litteratur och så, där är det postmoderna genomslaget jättestort. Och då är det svårt kanske också att förklara en kristen syn, därför att det finns inga gemensamma nämnare att förstå världen på. Nej, man får ju oftast börja med inte att presentera den kristna synen, utan ställa frågor kring postmodernismen och hur rimligt är det att tänka att allting är subjektivt. Mm. Jag tänkte också fråga, hur fick postmodernismen sånt fäste och sån stor spridning i samhället? Vilka kanaler har använts i de här årtionden sedan den introducerades? Sådana här processer är ju ofta komplexa, så att när man ska svara på en sån fråga så är det klart att man får generalisera och förenkla och så. Men det är ju alldeles uppenbart att utbildningsväsendet har haft en viktig roll. Mm. Och det postmoderna tänkandet har gradvis liksom förts in i läroplan och i kurslitteratur och i lärarutbildningen. Mm. Och så tar det sin tid, men det rullar på i en viss riktning och så liksom... Efter en viss tid så har det verkligen stort genomslag. Jag pluggade ju själv på 90-talet och då mötte vi ju nästan ingenting postmodernt, ingen litteratur. Vi hade någon lektion bara om vad det var för någonting. Men min fru som pluggar just nu på högskolan, där är det ju Foucault och flera andra då postmoderna tänkare som ständigt citeras fast de ska bli socionom. Just det. Och det har ju varit debatter här om att man vill tvinga in litteratur som driver sådana här perspektiv, lite oavsett ämnet och så. Så det får allt större genomslag. Jag träffar fler och fler studenter som berättar just det här att det postmoderna har jättestort genomslag i universitetsutbildningen. Man kan säga att det är en form av indoktrinering till och med på universitet. Ja, det kan man säga. Och det är ju inget problem att man studerar de här perspektiven. Det blir ju men om det är relevant till ämnet. Ja, just det. Ja, det är ju inte alltid relevant till ämnet. Nej. Och indoktrinering, det är ju om man bara får ett perspektiv som presenteras som sant och där analysen av det perspektivet liksom uteblir och man inte får tillgång till andra perspektiv, då blir det ju indoktrinering. Mm. Så jag har ju inga problem med att man läser Foucault på universitetet, men man skulle också läsa relevant kritik av, just det. Av Foucault och ha en öppen diskussion om det. Och proportionerna också och kanske de subtila kommentarerna. Just det. Det kan man ju, vet jag, min fru nämner att de presenterar den andra sidan, men då är det väldigt kort. Mm. Och den andra kan vara många kapitel kring och sen är det då kritik av den mer konservativa sidan. Just det. Men inte tvärtom. Nej. Och det är ju en form av subtil påverkan faktiskt. Mm. Och vi får ju ändå tänka att våra universitet i Sverige är ändå skattefinansierade, så ska vi finansiera en viss ideologi till befolkningen? Nej, det är väldigt problematiskt. Mm. Så utbildningsvärlden, och då inte minst universiteten, men faktiskt rakt igenom hela vägen, så just finns det postmoderna influenser. Mm. Och sen är det ju media som har en väldigt stor påverkan, hur media driver frågor, vilket sorts perspektiv som förs fram där. Mm. Det handlar ju om från vilket perspektiv man skriver, vilka personer man väljer att intervjua, från vilka vinklar man presenterar olika frågor. Vad händer när Kåge Hammar och Dalai Lama möts på Skandinavium? Mm. Vilken sorts frågor ställer man till de här två religionsföreträdarna? Mm. För att ta ett exempel, nu är det ganska många år sedan det hände, men det, i media så får vi ju både direkt ett visst perspektiv förmedlat och ofta indirekt genom den attityd
som förmedlas. Just det. Är det här också som har gått igenom myndigheterna, att vi ser att kanske kurser man har, att man låter de anställda gå igenom kurser, folk som kanske också blir anställda på höga positioner, som har en postmodern syn. Tillsättningsmakten från kanske en regering som själv har en postmodern syn eller påverkad av flera. Jag skulle tro att det är så. Mm. Jag får väl säga att jag har lite mindre kunskap och erfarenhet av det. Men det är ju det ganska naturliga att om utbildningsväsendet, media, samhället i stort rör sig i en viss riktning, så är det klart att det kommer att slå igenom i myndighetssverige. Mm. Och det är alldeles uppenbart att fortbildningar ofta får ha en sån här, alltså om vi ser hur RFSU och RFSL har lyckats med utbildningar i normkritik, så har det ju skett väldigt mycket i relation till skola, sjukvård och till myndigheter. Just det, att alla ska utbildas i normkritik. Och då får man ju postmodernismen där. Jag vet till och med om den svenska armén så har något som heter Schysst, ett program som då RFSL har gjort. Okay. Som också är enormt kritiskt kring de här könsroller och sånt. Ja, just det. Ja. Och det gör det väldigt svårt för folk att stå emot när det möter från många olika håll. Mm. Utbildningen, media, arbetsplatsen. Mm. Hela tiden upprepas en viss sak. Mm. Och det kräver ganska mycket för att bryta det. Se igenom det. Ja. Ställa sig upp och säga, jag är inte säker på att jag delar det där perspektivet. Ja. Stefan, det var jätteintressant att prata med dig. Vi kommer fortsätta nästa vecka och se hur postmodernismen vidareutvecklas kring millennieskiftet och de specifika uttryck som vi ser idag av postmodernismens vidareutveckling. Tack så jättemycket för idag och välkommen tillbaka nästa vecka till vårt program. Tack ska du ha. Jag ser fram emot det. Ja, härligt.